Ja, Nobis Hotel. Det är faktiskt en fantastisk historia. För det var förra julen så kom de... Vi ska hjälpa till med sviterna uppe på Nobis. Men de hade ett akut problem nere i den här mittdelen där det är innergården. Där det måste vara 15 meter i takhöjd där. Och det är 200 kvadratmeter stort rum. Så, och det bara lät bara bumligt där inne. Och så var jag bara ner och pratade med dem. Och så jag tänkte, jag tar ner och testar med ett par. Så då plockade jag ner ett par Tribe Tower och en förstärkare, en gatterförstärkare. Och satte igång och spelade. Och ja, jag blev chockad själv. Och det var folk där inne som satt där. Men, och alla bara tystnade. För det var som en kyrka, det bara fyllde. Och så sprang de och hämtade vdn. Och han lyssnade på två låtar så de ska vi ha. Så idag står det fyra stycken mitt i rummet och fyller hela salen. Det är fantastiskt. Och det är så svårt att sitta och prata om en högtalare. För liksom, vad fan ska man säga? Den låter skitbra. Men den här gör verkligen, annars skulle du inte ha den själv hemma. Så jag rekommenderar alla att komma in och lyssna på den. Och jag garanterar att ni kommer knappt tro att det är den högtalaren ni lyssnar på.